För min egen del så tycker jag att den gick ganska bra faktiskt. Jag blev lite arg på mig själv när jag missade straffen, men jag tog vara på en chans i andra halvlek och fick göra två mål. Så det var jävligt skönt. Du har två riktigt fina mål också. Skulle du kunna beskriva dem? Första är väl ett lite, vad ska jag säga, en boll som inte backen tar. Sen går jag före, sen ser jag målvakten rusa ut. Sen lägger jag bara från höger fot till vänster och sen lägger jag in den. Så det var skönt. Underbart. Ja. Och andra då? Andra var Mackans mål faktiskt. Jag får ge det till han. Han gör en bra pass och jag kommer fri och lägger bara in den bredvid målvakten. Nu fick du spela i två positioner. Du börjar centralt, sen fick du gå ut på kanten. Vilken tycker du passar dig bäst? Jag tycker centralt passar mig bäst, fast ytter kan jag också spela. Men till vardag spelar jag faktiskt inom mittfältare, offensiv. Så jag fick prova lite olika. Men det är alltid roligt att få spela. Ja, det är jättebra. Det verkar vara som att ni fick ett bra samarbete i anfallet. Ni hade en hel del tryck på dem, både i första och andra halvleken. Hur tycker du det går samarbetet på topp? Idag gick det faktiskt jävligt bra. Från matchen mot när vi spelade i Danmark så gick det in mindre bra. Men vi får igång spelet och hittar bra kombinationer, så det är kul. Absolut, om man kollar på Danmarks matchen så har det blivit stora förbättringar tycker jag som laget som helhet. Vad är dina förhoppningar på den uppkommande säsongen nu då? Ja, förhoppningar för mig själv är att spela så mycket som möjligt och för laget och ta hårt jobb och visa att man verkligen vill placera sig längst upp i tabellen.